Mitt namn är Daniel Svärd och jag har glädjen att sitta idag med Theodor Kalifatides. Hej. Välkommen till ett samtal om skrivande och tack. Ordet. Och när ordet blir till böcker. Mm. När lärde du dig att skriva och vad är ditt första minne av det skrivna ordet? Ja, det allra första minnet är den bok som eleverna hade på första klassen i folkskolan då. Men min pappa var lärare och jag såg de här bokstäverna ganska tidigt hemma. Så jag lärde mig läsa och skriva kanske mellan 4 och 5. Ja, 4 och 5. Mellan 4 och 5 kunde jag. Jag kunde skriva. Och det första sak jag skrev, medvetet skrev, då var jag 5 år. Mm. Jag hade sett något som hade gjort väldigt stort intryck på mig. Och min far var i fängelse, det var andra världskriget. Grekland var ockuperad av Nazi-Tyskland och lärarna sågs inte väl ut på mig. Lärare och präster och sådana yrken. Så pappa var i fängelse och jag bevittnade en avrättning faktiskt. Som var obligatorisk att bevittna. Som 5-åring? Ja. Puff. Fruktansvärt. Ja. Och det var mamma och jag och som bevittnade det där. Och resten av byn förstås, de som var där, men det var inte så många som var kvar. För många hade liksom försvunnit antingen i arbetsläger eller i arbetsbataljoner som det heter. Eller i koncentrationsläger eller hade helt enkelt förenat sig med motståndet uppe i Bergen. Så att det var ganska, det som var kvar, det var gamlingar och unga mammor och barnen. Mm. Och jag var ett av barnen. Och jag såg det där och samma kväll som jag kom hem så skrev jag en liten text om det där. Mm. Och det är ingen överdrift att säga att jag har aldrig slutat sen dess. Nej, en grekisk tragedi i modern tid kan man säga. Jag minns när jag tågluffade i Grekland och man kom ut på stationen och skulle se var man skulle åka. Ja. Och de var som hieroglyfer, alfabetet. Bokstäverna, ja. Ja, det är som en helt annan. Vad är det som skiljer alfabeten åt och vad är det som knyter samman skriftspråken? Ja, vi har ju ett alfabet som kallas det kyrilliska medan resten av Europa har ju det latinska alfabetet. Och det är vissa, det skiljer sig inte i alla bokstäver. Alltså A är A nästan i alla språk och E är E i alla språk. Men så kan det vara P som är annorlunda och R kan vara annorlunda. Vissa konsonanter kan vara annorlunda från språk till språk. Och betoningarna är ju naturligtvis annorlunda. Men jag menar, om vi säger att i snitt så har de flesta europeiska språk kanske mellan 24 och 28 bokstäver. Mm. Så är kanske 16 av dem bland dem lika. Mm. Så det är inte så stora skillnader. Men det är klart att ägat kanske överdriver skillnaden. Och framförallt vi överdriver skillnaden. Jag har reagerat på det faktiskt. Därför att det är ju också en fråga om hållning. Alltså man säger vad heter du? Och så säger jag Kalifatides. Så det var svårt, säger de. Mm. Och jag säger, varför är det så svårt? Mm. Jag menar, du har lärt sig säga lejon av huvud av svärd. Varför kan du inte lära dig säga Kalifatides? Mm. Det är 5 stavelser, ganska rena stavelser. Kalifatid. Vad är problemet? Ja. Problemet sitter här. Ja. Det, ja.
du, ditt språk, ditt skrivande, vad är signifikativt för det? Vilket är ditt DNA, ditt fingeravtryck över texten? Ja, det är svårt att säga faktiskt. Det är svårt att säga på goda grunder. Därför att när man skriver så skriver man inte bara utifrån det man vet. Utan också på jakt efter något annat. På jakt efter, man söker efter något. Man söker kanske ett uttryck. Man söker kanske en känsla. Man söker en situation och jag kan ju beskriva mitt skrivande med flera ord, men jag tror inte att jag kommer att fånga essensen av det. Helt enkelt därför att jag är ute efter den essensen själv. Och varje ny mening som du skriver, det är någon slags tillägg till historien. Det är en ny text, en ny kontext som... Är det ett utforskande eller är det som en konstnär som skapar nya verk? På sätt och vis så de flesta författare åtminstone skriver utifrån några grundläggande erfarenheter och upplevelser som sedan laboreras på olika sätt om och om igen genom skrivandet. Och det kan du ju göra oavsett former. Jag menar, du kan ju skriva en självbiografisk roman, helt självbiografisk roman som en vars hjälte i huvudsak kan vara en prostituerad i Aten för 3000 år sedan. Men det är ju du fortfarande som talar genom henne. Så att formen i sig ska man inte låta sig luras av. Och det självbiografiska är inget fel heller, för att det är ju styrkan i litteraturen. Det finns en grund, det finns en källa varifrån orden kommer. Det finns en kraft som i människan som skriver. Det är inte bara fantasier eller intellektualiseringar. Som författare så brukar jag faktiskt vara oerhört kritisk mot fantasiskapelser. Därför att jag tycker att fantasier är oansvarigt. Du kan ju skriva vad som helst. Jag tycker om skrivande som är en också satsning både av mig själv som person men också av mig själv som moralisk varelse. Ja, och hur länge tror du att dina verk kommer bestå efter din tid? Blir det som liksom de Odysséen och så här tusentals år eller? Mina böcker? Ja. Ja, jag tror... År 3000 läser vi fortfarande Theodor Kallifatides. Om inte jorden brinner upp under tiden så... Nej, jag har inga gissningar på den punkten, men jag kan tänka mig att med ledning av den kunskap som jag nu har, det vill säga att jag har ju skrivit några böcker som har nu kanske 40 år på nacken och som ändå läses fortfarande och finns och kommer ut i nya upplagor eller det kommer ut i andra länder. Mm. Så jag kanske har en tid framför mig, men hur lång den är och så, det vet jag ju inte. Och dessutom så är det väldigt, väldigt svårt för att veta nu, för att, jag menar, som du ser så är förändringarna är ju så snabba. Så att jag såg häromdagen ett experiment som lyftes upp i kultursidorna som någon stor händelse, någon som sitter och klipper ur citat ur olika böcker och skriver en ny bok med olika citat. Och det där är ju någonting att, liksom att tänka på. Sådär. Jag menar, det finns så mycket... Och de här relationerna, ja. Människor blir kära, vänskap, ja. Människor förråds. Ja. De är samma genom alla tusentals år på något sätt. Ja, med några variationer så är de samma. Jo, naturligtvis. Jag menar, det finns inte så många olika sätt att bli kär på. Men vad ska du göra? Visserligen så har jag med åren en uppfattning som kanske inte alla kan acceptera. Men alltså jag tror att till slut så blir vi identiska med vår kärlek, alltså vår kärlek är vi och vi är vår kärlek. Du blir samma människa
som din själs uppfattning på något sätt. Och det kan ju variera från människa till människa. Jag menar, några kan döda det de älskar. Och det är fortfarande kärlek, men det måste dödas för att och så vidare. Eller bestraffa, eller tortera, eller läka olika läckar och så. För kärleken har olika former men trots allt så finns det en rätt begränsad repertoar. Det är inte så mycket. Skiljer sig skrivandet åt mellan pennan och datorn och skrivmaskinen, om man tänker längre tillbaka, den muntliga traderingen? Ja. Platon som har sagt mycket klokt, han sa att talet är en vag återspegling av våra tankar. Skript är en vag återberättande av det muntliga. Och det försvinner mycket på vägen. Alltså från det här första upplevelsen till att det blir ord i munnen, till att det blir ord i pappret. Det är mycket som förändras, det är mycket som försvinner och det är mycket som tillkommer. Naturligtvis. För de första reaktionerna i till exempel vänskap, för att inte tala om kärleken som är lite mera pratat om. Vad är vänskap? Hur blir man vän med en människa? Jag har haft anledning att fundera på det. Och nu talar jag om vänner i första hand i samma kön. Alltså jag talar om mina manliga vänner. Jag har också kvinnliga vänner, men det är lite annorlunda. Varför gillar jag en kille? Ja, i första hand så är det biologi. Jag gillar liksom den biologiska varelsen som den mannen bor i. Alltså. Han går snyggt, han rör sig snyggt. Någonting är det som berör mig. Och därefter tar vi, fortsätter resan. Man upptäcker den andres intelligens, den andres humor. Och så småningom så bygger man upp en vänskap som helt och hållet är en biologisk anledning först. Ja, rent biologiskt alltså. Och sen bygger man upp en pyramid av idéer och föreställningar om vännen och vänskap. Och sen formar livet den vänskapen. Det kommer till en partner kanske när man blir äldre. Det kommer till barn. Ja, ja. Och det blir mer komplext. Ja, absolut, absolut. Ja, visst. Alltså, förälskelsen är alltid biologi. Men kärleken är... klarar sig inte på biologin, utan det måste komma till nya dimensioner. Moral och ansvar och så. Du att bli författare, är det någonting du liksom väljer eller är det oundvikligt? Att bli författare? Ja. Är det ett öde? Jag smickrar mig själv med att tro att jag är född till författare. Jag menar... Varför säger jag det? Ja, till att börja med därför att jag började skriva som sagt i 5 års ålder och jag har aldrig slutat. Det är en sak, en omständighet. Men den andra omständigheten som är nästan viktigare, det är ju att jag har faktiskt gått en väldig omväg för att bli författare. Jag blev författare på svenska. Mm. Jag gick över en hel ocean och blev författare på svenska. Det betyder att i varje fall att jag måste ha en otrolig vilja att bli. Det gjorde det inte lätt för dig. Och den här processen, skrivprocessen, vad gör den med människan? Vad gör den med dig? Ja, det sätter mig på hårda prov och min lättja, min karaktär, min... Man säger ibland att det är inte talangen som fattas de flesta människor som inte lyckas med sitt, utan det är karaktären.
För det är ett yrke och det kräver disciplin, det kräver sunda vanor, det kräver tålamod, det kräver inte minst uthållighet och kyla för att stå ut med alla påhopp som kommer att förr eller senare ramla över dig. Och det här att sitta i ett privat rum som vi gör nu i trygghet och skriva i trygghet och sen så skicka ut det där liksom för allmänheten att beskåda och inte bara beskåda utan också bedöma och döma. Mm. Hur är den? Det hänger inte riktigt ihop kan man tänka. Men det är ju så det är. Ja, nej, det är inte riktigt Daniel, inte riktigt. Därför att alltså, jag har aldrig skrivit utan att tänka på läsaren. Mm. Alltså det är en omöjlighet för mig. Att skriva är att ha en läsare. Så den är med dig i rummet? Ja, ja, absolut. Med i rummet, jag sitter här på axlarna. Är det som en liten djävul eller är det som en ängel både som och, hjälper dig? Både och. Det är, ibland är det en djävul, ibland är det en ängel, ibland är det mamma, ibland är det pappa och, eller någon annan. Men alltså, du kan ju prata för dig själv. Och tidigare ansågs det som ett tecken på svaga sinnen, svagsinthet att liksom stå någonstans och mumla för sig själva. Men det kan man göra. Man kan stå och prata för sig själv. Men däremot att jag ska sätta mig ner och skriva utan avsikt att någon ska läsa det här. Det är en absurd tanke. Mm. Varför skulle jag göra det överhuvudtaget? Lars Norréns självbiografi, liksom de här dagboksanteckningarna. Tror du att han bar med sig tanken att de skulle publiceras? Eller? Ja, naturligtvis. Mm. Alltså jag betraktar det som ren absurditet att någon... Visserligen så kan du ha skrivit ett så hobby, det vill säga ja, du går hem på kvällen efter ett party och så håller du några anteckningar, vilka som var där och så vidare. Men all den stund du sätter dig ner framför en tom sida och börjar skriva med hela din varelse, så att säga efteråt att nej, jag bryr mig inte om det blir läst, det är antingen hyckleri eller någon slags gudomlig översitteri. Du, att vara människa då? Ja. Vad innebär det för någonting? Ja, för mig är det naturligtvis inte så lätt att svara med enstaka ord. Men det är för ingen av oss. Men jag brukar ändå säga att som människa så har man ett jobb. Vi föds inom ramen för en meningsfullhet. Vi föds inom ramen av ett samhälle med sina vanor, med sina traditioner, med sina möjliga vägar till utveckling och också till förstörelse. Och vårt jobb är att utveckla det här samhället. Vi, på något sätt så är det en implicit plikt ingår i det att vara människa, det är att göra sitt jobb som människa. Därmed så behöver vi inte alla tolka vårt jobb som människor på samma sätt. Jag har min tolkning och du har din. Men alltså vi alla har ett jobb som människa. Och jag reagerar om någon eller några grupper eller partier eller något ideologier ställer sig utanför världen. Vilket ju kan göras med olika fanatiska partier och ideologier. Man ställer sig utanför den värld där man föds och helt enkelt drömmer om att förstöra den eller skapa en ny värld eller vad du vill. Men vi har ett jobb. Inom skrivandet, ditt jobb, hur kan du fortsätta utveckla det? Du har kommit ut med en ny bok och du är på väg med nästa. Ja. Hur kan du liksom växa vidare? Jag träffar mycket idrottare. Och det är ofta så att man peakade liksom för 20 år sedan man gjorde sitt nästa resultat då. Mm. Och det är kanske svårt att förlika med sig att kroppen viker. Men du kan fortsätta att förkovra dig. Ja, nej, men det beror ju, om det beror på någonting så beror det på att jag inte tänker på det. Alltså jag tänker inte på mitt arbete som författare som en utveckling.
Jag ska berätta en rolig sak. För några månader sedan så kom det ut i Grekland. I Grekland, inte här. De två första novellerna som jag har skrivit i livet. Då var jag mellan 19 och 22 eller något sånt där. I olika. Och någon journalist hade hittat dem i gamla studentikosa eller studenttidskrifter. Och han tyckte, ja men det här är inte så dumt. Och mitt förlag gjorde ett litet nummer av det. Och tryckte ut en snygg liten volym med mina två första berättelser. Och man skickade dem till mig och jag läste dem. Efter, vad ska vi säga, mer än 60 år. Jag hade glömt. Och när jag läser dem så säger jag till mig själv. Ja men herregud, du var bättre då. Alltså det fanns en friskhet. Min ålder fanns i texten. Friska ögon. Våghalsiga liknelser och metaforer. Saker som kanske idag med insikter i hur kritiken fungerar och hur publiken fungerar och det ena med det andra kanske inte skulle göra. Så jag har inte sett min... Oförställt. Ja, jag har inte sett mitt jobb som en utveckling. Utan den enda utveckling som jag har strävat efter, det är att komma närmare och närmare det som jag kallar essensen i mitt skrivande och det vill säga det här absoluta beskrivningen som någonstans finns och jag är inte den enda i det sammanhanget. Jag menar själva Tolstoj, en gudomlig berättare, klagade på att han skrev som en åsna och att han inte kunde beskriva det enklaste sak i världen. Så, på något sätt det finns en kärna i just detta att återberätta. Och du vill nå den här kärnan. Men jag kan inte betrakta det där som en utveckling. Utan det är som en strävan. Och du beskriver att det kräver självdisciplin. Det är liksom inte lite att skriva när man har lust. Utan du har haft en skrivarlya, du har åkt dit och haft regelbundenhet. Vad krävs liksom på lång sikt, på decenniers sikt för att bygga ett författarskap, bygga ett liv som författare? Ja, det är ju lite enklare att svara på. Till att börja med så måste man komma ihåg att böckerna skrivs på skrivbordet. Och det finns inga böcker för de är skrivna, nedskrivna. Du kan ligga i din säng där i den här vackra sängen och drömma om världens historier och så. Men en bok börjar allt eftersom du sätter dig framför tomt papper och börjar skriva. Och du är beredd att hålla på att skriva kanske ett år, två år eller tre år. Eller som säger så är 20. Men det är nummer ett. Det vill säga du måste skaffa dig så fort som möjligt goda rutiner. Du måste lära dig arbeta. Du kan skriva en bok. Och sen börjar jag resa världen runt och som Kerouac eller någon annan. Men om du ska ha ett författarskap under kanske 20, 25, 30 års arbetsliv. Så måste du ha bra rutiner. Du måste arbeta varje dag. Du måste läsa väldigt mycket, vilket är ett missförstånd. Många andra författare tycker att de inte ska läsa för att inte bli påverkade. Men däremot att om man läser mycket få saker, då blir man påverkad av dem ännu starkare än om man läser 1000 böcker. Det är väldigt svårt att bli påverkad av 1000 böcker. Så att epigoneri börjar med att folk inte läser särskilt mycket faktiskt. Om de läste mycket flera författare så skulle de inte bli epigoner till Ekelöf eller Norén eller Strindberg eller vad du vill. Men om man läser bara Strindberg så är det lätt att bli hans epigon. Det är inte så svårt. Så man måste läsa mycket. Inte minst därför att slippa uppfinna hjulet gång på gång. Vilket också händer. Och när man kör fast då liksom. När man känner det här klassiska
liksom skrivkramp och sådär? Ja, då finns det några sätt som jag använder, och jag vet också att andra kollegor använder. Det viktigaste är att i lugn och ro läsa om det du har skrivit. Om fortsättningen inte finns i det du har skrivit, ja, då ska du börja om från början. Men oftast fortsättningen finns där. Det är bara du har missat den. Du har missat den. Fortsättningen brukar finnas i de skrivna sidorna. Så jag har gjort det som regel att börja dagen med att läsa vad jag skrev igår. Mm. Blir du förbluffad ibland då, eller? Jag blir förbluffad och framförallt så har jag det mycket sällan som det inte har blivit uppenbart hur jag skulle fortsätta. Mm. Och vad är en dagsproduktion för dig? Är det ett A4 eller? Ja, det varierar. Men i snitt så skulle jag säga att jag producerar ungefär en sida om dagen. Men jag skriver nästan dagligen. Mm. Är det A4 eller A5 då? A4. De trycks ju A5, så det blir som två... Ja. Nej, jag skriver en A4. Ja. Och det kan bli också... Det kan bli 1,5 ibland, det kan bli mindre ibland. Mm. Men målet är ju... att... skriva min sida dagligen. Du kommer ihåg vad Björn Borg sa, och jag tycker det var väldigt, väldigt klokt. Jag går inte ut för att vinna matchen. Jag går ut för att vinna bollarna. Varje boll för sig. Yeah. Varje sida för sig. För alltså, en roman är ju en lång historia. 300 sidor, ja, det tar en stund. Mm. Och unga människor, nästa generation som vill bli författare, vilka är dina 3 bästa råd till dem? Hur ska man anta utmaningen? Ja, till att börja med så måste man fråga sig om varför man vill bli författare. Är det för att det är brukligt i våra kretsar, eller är det för att det är en ambition man fick av någon slags missförstånd, eller för att man har någonting att, som brinner igen och som man vill tala om, man vill berätta och föra vidare. Om det är det senare, det är ju en bra sätt, en bra anledning att börja. Och då är det inte så mycket annat än att sätta sig ner och börja skriva. Mm. Man blir inte författare förrän man börjar skriva. Och hur vet man när man är klar? Hur vet man när liksom manuset är? Hur vet du när du är färdig? Det ingår i talangen. Alla författare vet när boken slutar. Så om man inte vet när man är klar, då vet man, då är man ingen författare? Nej. Det ingår i en författares talang. Du vet när en bok är slut. Och när du inte vet det så är den inte slut helt enkelt. Nej. Har du någon ritual eller sådär liksom? Knack, knack, knack. 3 gånger eller? Sådana saker, nej. Nej, jag har däremot lite vanor, det vill säga jag älskar helt enkelt att börja tidigt på morgonen när jag får. Det får man inte alltid, men tända en pipa, en kopp kaffe och börja arbeta, det är underbart. Ja. Din arbetsvecka, är det liksom som en vanlig industriarbetare? Eller ja, alltså jag sitter ju hemma nu, så jag har ett arbetsrum hemma och det blir naturligtvis lite annorlunda, men normalt sett så ska jag arbeta åtminstone 6 timmar varje dag med mitt. Mm. Och hur mycket läser du? Om du skriver 6 timmar, hur mycket tar in i andra änden? Jag läser efter 5 ungefär så börjar jag läsa. Och det är huvudsysslan från 5 till 12 när jag går och lägger mig. Men när vi går och lägger oss. Det kan bli däremellan, det kan bli även andra saker, det kan bli ibland någonting på tv.
Det kan bli ibland lite schack med datorn, för jag älskar tyvärr olyckligt schack, men ändå. Men det är väldigt bra sätt att pigga upp sig, att börja lite schack, eller spela lite schack på. Kan du känna efter en dag om det här var en lyckad dag, liksom, som vanliga yrken, man känner boom, den här dagen satt rejält? Jo, absolut. Och jag känner både att det har varit en bra dag och också att jag har skrivit något bra. Jag menar, om man har skrivit i 50 år och inte kan skilja mellan bra och dåligt, då är det lite besvärligt. Och det här med bra och dålig litteratur, konst, kan man bedöma? Är det själva hantverket, eller själva, liksom själva konstnärligheten i det? Vad är det man bedömer? Det här är världens längsta diskussion. Alltså, så det kommer inte att avgöras någon gång. Det är klart vi är olika människor, vi har olika bildningar och olika sensibiliteter. Vad som är bra eller inte bra, så där på stunden kan ju vara väldigt svårt att säga. Däremot så kan man kanske i viss mån åtminstone förlita sig på tiden. Alltså, ja, vi vet ju nu vad som var bra efter 1700-talet. Det är vissa som har överlevt och andra som har försvunnit. Mm, mm. Så det är silen som Och det är inte alltid ut. De som var mest berömda som har levt kvar. Utan det kanske andra som har dykt upp i efterhand och överlevt. Och senast igår, eller om det var idag, så läste jag vilka vrål, dåliga recensioner James Joyce fick med sin Ulysses. Och nu är det en av de mest värdade klassikerna. Vilket är ditt förhållande till recensenter? Och... Jag respekterar recensenterna. Därför att jag vet att de, med mindre än de är renodlade sadister, så är de kanske inte så där väldigt lyckliga när de ser sig tvungna att skriva negativt om en bok. Jag tror att det kan finnas sådana som njuter av det, men majoriteten, jag har gjort själv den rollen, jag har skrivit om andras böcker i ungdomen. Det är en plåga, så jag respekterar denna plåga, och jag respekterar inte alltid alla deras åsikter. Men har du ringt upp någon gång eller skickat? Absolut inte. Nej. Absolut. Du går aldrig ut efter dem privat liksom? Nej, utan däremot så har det hänt att jag har träffat någon i efterhand i något sammanhang. Och råkat spilla ett glas rödvin då, eller? Ja, eller ger de en klapp? Nej, absolut inte. Nej, absolut inte. Utan jag, det mesta jag har sagt till en, det var en kille som jag sa efter något år, att när han ringde och bad mig att skriva något för hans tidskrift, då sa jag till honom att jag ursäkta, jag kan ju låta bli, men du hade fel om min förra bok. Och då svarade han, jag hade dåligt dag på jobbet. Kan man känna ibland att recensenten har rätt, att de kommer med kritik som är liksom berättigad, och som gör att man kan växa som till nästa bok och utvecklas? Ja. Det finns kritiker som har lärt mig saker, absolut, och mitt skrivande. Är det en slags terapeuter, liksom, där man utlämnar sig sitt innersta på något sätt, men terapeuter gör det i ett privat rum, men en recensent är ju för allmänhetens beskåda? Ja, alltså det finns ju, det är ju en stor skillnad mellan det offentliga och det privata naturligtvis, och kritikerna har ju ett ansvar både gentemot författaren och mot sig själva, men också mot publiken. Så att deras jobb är mycket, mycket besvärligare än terapeut, därför en terapeut behövde aldrig då visa resultatet, så det är mellan honom och dig. Om de här kritikerna hade skickat brevet direkt till dig och aldrig publicerat det, tror du att omdömena liksom, eller insikterna hade skilt sig åt då? Om det inte hade varit för det offentliga rummet, utan som en privat recension av din bok? Ja, det tror jag. Eller jag vet att det är så. Därför att vara kritiker, det är också, du är ansvarig också inför en publik. Och det förändrar situationen. Jag menar,
Jag vet inte varför riktigt, men alltså, jag kan ju tycka att något är roligt och jag kan ju antyda det, men jag kan också veta att de flesta kommer inte kommer att tycka att det är roligt. Ja, det är det som är så besvärligt med. Du, när jag var grabb så tränade jag lite boxning. Ja. Och du har tränat boxning säkert mer avancerat än mig. Mm. Det finns väldigt många författare som har varit intresserade av boxning, som har utövat boxning och så här. Mm. Och om man kan se din utlämnande när man går upp i ringen till allmän beskådande som författare. Det finns mycket likheter och paralleller. Vad är din relation till boxning? Vad är boxningens relation till... Knockouten. Att slå någon på knockout. Ja. Slå knockout på läsaren. Ja. Det är väl det som är drömmen. Ja. Att folk ska bli häpna med det man skriver. Men jag tror däremot att man har att författarna, ja, det är många författare i alla fall som tycker om boxningen, kan också ha att göra med att de upplever det här envigget med texten. Mm. Det är liksom man mot man, det är ju ett envig, va? Och det är samma slags envig med en text. Det är texten och du. Och det är finter och det är slag och det är bälte och allt sådär. Det kan finnas en sådan dimension. Men det starkaste incitament för det där tror jag det är bara tillfälligheterna. Jag tror inte att någon börjar träna boxning för att man tycker om knockouten eller för att man tycker om det här. Vilket jag tror att någon besitter den här kroppen som har de behoven. Och, jag menar, om du överhuvudtaget har en kropp som lever ett liv, så har det sina lustar. Alltså, min kropp tycker om att... Kärlek och smärta. Ja, inte så mycket smärta, men jag tycker om att springa. Jag tävlade när jag var ung. Jag tävlade i sprinterdistanser. Inte utan en viss framgång. Jag tycker om att springa. Jag tycker om att röra mig snabbt. Jag tycker om att hålla mig pigg och vaken i blicken. Ja, och då är boxningen bra. Det är ju inte fråga om annat. Man behöver inte intellektualisera det så mycket. Nej, nej. Och avundsjuk, om man lyckas som författare, bli förlagd. För först ska man bli förlagd liksom, bara där i ett nålsöga. Mm. Och sen ska man få bra recensioner och sen kanske man får priser som du har fått och så här. Hur är det? Är människor glada för en skull eller är det mycket avundsjuka kollegor emellan liksom? Ja, kollegor emellan är ju en mycket speciell situation därför att även om vi är kollegor och det förekommer också att vi tycker om varandra, så upphör vi inte att vara konkurrenter. Det är ju så det är. För får jag ett pris så får inte du det priset. Det är ju så det är. Men å andra sidan så behöver man, om man får ett pris så behöver man inte heller veta att alla blir glada. Det kan vara väldigt kul att veta att vissa inte blir glada. Det sållar ut. Nej, men att jag menar det. Som någon har sagt, jag minns inte nu vem, man kan aldrig underskatta andras motgångar. Det är ju liksom en källa till välbefinnande många gånger. Men jag känner ingen författare som någonsin har sagt att nu är det nog med priser, nu räcker det. Sartre gjorde ett försök att säga nej till Nobelpriset, men sen när han blev fattigare så kom han igen hit och hämtade pengarna. Men det är väldigt sällan som någon säger nej. Kan det vara hämmande att få priser? Tänk Nobelpriset så här, att det liksom lägger ett lock på ens karriär, ens lekfullhet. Det kan ju naturligtvis hända. Men den här 19-åringen som du var när du skrev då, det är en annan man idag när man då har blivit belönad med ordna längs vägen så att säga. Förändrar det ens oförställdhet inför texten? Inte i mitt skrivande. Däremot så
det vore dumt att förneka att det spelar en viss roll i min sociala existens. För det är klart, i Grekland till exempel så finns det i min by en skola som bär mitt namn och en gata som bär mitt namn. Och om det beror på mig och jag kan göra något åt det, så ska jag... Jag känner som att jag aldrig mer får göra något som kan få dem generade för att de gav mig den äran. Mm. Det är klart att... Och här på Grand, jag skulle bjuda dig på en kopp kaffe, men du var så känslig att du fick den gratis där nere. Det var fantastiskt. Ja, det berodde på att kyparen var grek. Och vi är... Jag hade ju en himla tur jag här. Och... Ja, och greker är väl det bästa kypare, det ska jag ju tala om. Vi har en särskild talang för det. Vi har tränats också. Ja. Jag läste en bok om en biografi om Onassis för ett tag sedan. Mm. Är han signifikativ för grekerna? Eller är det liksom, man tänker på de här stora titanerna 2000 år tillbaka i tiden, flera tusen år tillbaka. Men Onassis är mer signifikativt för... sin tid, för det var en tid då förmögenheter förstördes och skapades över en natt, och inte alltid med rena kort och så. Och han kom från en familj och en miljö som var skeppmannamiljöer, alltså i mindre Asien, i grekiska minoriteten där. Och sysslade med något som i många, många århundraden har varit lite grann som basnär för Grekland, det vill säga det sjöfart. Ja, sjöfart. Så att, men det var tiden och omständigheterna som gjorde honom så rik som han blev. Och han tyckte också om att visa det. Ja. För det fanns andra som var rikare som inte visade det på samma sätt. Just det, hans svåger. Ja. Den andra redan. Du som har en fot i bägge lägren, vad är det som skiljer och vad är det som är lika mellan grekisk och svensk kultur, eller mellan greker och svenskar? Det som sticker ut så här. Ja, i den här nya boken som jag håller på med så skriver jag att en av de skillnaderna som finns, det är ju att på svenska hotell och restauranger så finns det en så där vad heter det, brandutgång som, nödutgång och det lyser. Yeah. Det finns också på grekiska, men det leder ingenstans och det lyser inte. Alltså, men det står ju. Det står. Nej, men det alltså, skillnaden är ju naturligtvis i mentaliteten är ju på många olika sätt är ju olika. Greker är ju mera givmilda, öppna, läraktiga och uppskattar om du ger något gott åt dem. De har en känsla att du ska betala tillbaka. Och då kallar de goda sidorna. Och svenskarna, de är arbetsamma, de är flitiga, de är duktiga, de är kompetenta människor, jämställda, har skapat ett fantastiskt samhälle. Man kan inte göra annat än att säga chapeau. Och du blev det bästa av två världar. Ja, sen finns det ju de där små skillnader. Alltså, i Grekland till exempel, om jag tar upp ett paket cigaretter så börjar jag med att bjuda alla andra först. Jag har aldrig sett en svensk göra det. Någonsin. Nej. Det kan bero på att cigaretterna är dyrare. Ja, många skäms lite när de röker också. Men jag menar, själva gesten. Ja. Själva gesten.
Jag var på en gudsförgeten by tillsammans med min hustru för ett par år sedan. Så träffade vi en man som var svårt handikappad och bara alla tecken på yttersta liksom, misär och armod. Va? Mm. Men vad gör den här människan? Det första han gör det är att han tar några fickor och bjuder på min hustru. Mm. Mm. Som är svenska och han är grek, en gammal, väldigt... Charmör kanske? Ja, charmör också, men det sitter mm. i blodet. Mm. Du, den fysiska boken, den har en spräcklig framtid sådär. Hur ser du på den och hur ser du på att lyssna på en bok relativt att läsa dess fysiska pärmar? Ja, nu är ju jag och hela min generation läsande människor. Allt annat som har kommit ifrån är nymyndigheter. Jag själv har inte lyssnat på någon bok utöver mina bara för att kolla hur det låter. Jag kan inte. Jag kan inte påstå att lyssna på en bok på något sätt för mig kan jämställas med att läsa en bok. Det vore lögn. Jag kan inte det. Däremot, jag kan inte tänka mig att om man tränas på att lyssna från tidig ålder så kan det bli lika bra som att läsa. Eller om inte lika bra så kanske nära det som att läsa. Vad är skillnaden? Skillnaden är ju att läsningar är en aktiv insats. Du tolkar det du läser samtidigt som du läser det. Att lyssna, det tar all din energi. Du hinner inte tänka. Du hinner inte reagera på samma sätt som... För du kan göra pauser i läsandet, omedvetna pauser. Alltså, du ger tid till din hjärna att uppfatta det. Själv, jag har ett stort bibliotek och förr så läste jag liksom varje dag. Men nu då med 5 barn så somnar jag bara när jag läser. Så att nu är jag ute och springer och lyssnar på böcker istället. Mm. Så jag lyssnar på väldigt mycket böcker. Och när man då syresätter det med liksom träning samtidigt så blir det en ganska bra brygd. Natur, fysisk aktivitet och intellektuell stimulans. Ja. Tycker jag. Ja, absolut. Men jag tänker att det återgår ju också på något sätt till den här muntliga traderingen. För den är ju mer ursprunglig än det skrivna ordet egentligen. Ja, nej, men jag ska inte argumentera emot. För som jag sa, jag tillhör den läsande generationen. För mig är det för sätt att börja lära mig lyssna på böcker och samtidigt springa. Det räcker om jag skulle springa. Men... jag kan inte genomföra den här operationen, men det kommer kanske att genomföras med tiden. Sörjer jag över det? Inte riktigt, därför att jag samtidigt vet att ingenting kommer att ta koll på boken. För att om boken var dödlig så hade det dödats för länge sedan. Jag menar från inkvisitionen till påven, till Hitler och alla som har attackerat romanen och böcker och romanen är död och boken är död. Mm. Det kommer alltid att finnas människor som faktiskt både har tid. Det är som målningar försvann inte bara för att fotografiet kom. Ja, precis. Ja. Och för du sa innan att det krävs ett skrivbord, det krävs att man sätter sig ner. Mm. Men skulle du kunna skriva genom att gå att tala in texten när du liksom var ute och gick i naturen? Absolut inte. Vad är det som skiljer där liksom? Att jag ser orden stå bredvid varandra. Mm. Och jag ser om det finns en harmoni eller disharmoni mellan dem. Jag ser det. Jag har full kontroll när jag pratar. Nu när jag pratar så har jag inte full kontroll. Och dessutom så gör jag hela tiden konstiga pauser. Jag tar om, jag gör så vidare. Man kan inte skriva så här. Mm. Eller alltså för mig skrivandet är ett sätt att tämja pratet. Mm.
Använder du dator eller Facit privat? Eller? Ja, jag har gått hela vägen. Jag började skriva på marmor nästan, höll jag på att säga. Jag köpte min första skrivmaskin i Sverige. En liten röd Olympia, vill jag minnas. Och så småningom så kom de elektriska maskinerna och så småningom så kom de första datorerna. Och nu skriver jag på datorn, men samtidigt så håller jag anteckningar för hand. Och jag skriver också för hand om jag inte har dator tillgänglig. Och att jag skriver på datorn numera beror helt enkelt på att med åldern så blir skriftstilen så väldigt, väldigt besvärlig att tyda. Mm. Och jag har inte lust att tillbringa många timmar med att försöka förstå vad står det nu här. Så att jag skriver. Och i Bergen så märker man ju den där förtjusningen över att det är alltid ett snyggt format. Det är alltid rent och fint. Och det kan lura ägat och det kan lura också hjärnan ibland. Så man blir så att säga mindre kritisk. Mm. Men det går över efter en stund. Har du en Apple eller? Nej. Jag har en vanlig Android-modell. du har mött mycket författare genom åren. Är det några som sticker ut så där, liksom bland alla porträtt författare? Ja, oja. Det är väldigt många som sticker ut, jag får säga. Jag kan inte tala om människor som lever nu, för det är ju väldigt tråkigt och svårt. Men två människor som jag lärde känna och som är borta nu, eller tre, har betytt mycket. Den ena var Sven Delblanc, som omfamnade mig som ung författare och med värme och kärlek och mycket värdefull kritik av mina skriverier. I många år pågick det. Thomas Strandströmer, vars poesi betydde väldigt mycket och jag hittade någon slags känslighet i hans poesi som jag inte har hittat hos någon annan i Sverige. Alltså det fanns en känslighet som korsade barriärer på något sätt. Det var som att läsa en grekisk poet ibland. Mm. Och Stig Claesson, Slass, som vi var nära vänner i många år. Och slutligen Henrik Tikkanen, som jag reste omkring och han tecknade och jag skrev. Och vi gjorde flera böcker tillsammans och vi var på flera länder tillsammans. Och vi hade utvecklat det här sortens vänskap som tillät möjligheten till uppriktig kommunikation parad med den rätta dosen av känslighet. Mm. Ja, jo, men det måste vara. Ja. Måste. Och jag hade förmånen att träffa Tranströmer innan, tyvärr då efter att han fått sin stroke. Mm. Men hans poesi liksom, det går utan på allting på något sätt. Det går innan på allting. Jag är inte någon stor begåvad liksom poetkännare, men att få läsa en sån på originalspråk, tänker jag, känns fantastiskt. Jag kan inte läsa på spanska massa andra så här, men Tranström, men vad var det i hans väsen som skapade den här magin? Och hur var han som människa? Den människa du lärde känna? Ja, som människa, jag har en konkret minne av honom. Vi reste tillsammans till Paris då vi skulle uppträda båda två.
Och när vi kom fram till hotellet så fanns det bara ett rum, för de trodde att jag var ett par. Monsieur och madame Tranströmer. Tranströmer. Och vi fick ett rum. Och då sa vi, men vi är ju två män. Ja, vi har tyvärr bara ett rum. Och vi kommer upp till rummet i alla fall. Och där fanns en säng med de här erbarmliga franska kuddarna, de här runda tortyrgrejerna. Och tanken på att vi skulle ligga bredvid varandra var inte något som varken vare sig han eller jag gillade. Så han tog sängen och jag tog soffan. Och ja, okej, okay, allt var lugnt. Men så någon halvtimme senare så vips tänds lampan och Tranströmer är uppe. Och han tecknar frenetiskt någonting. Jaha. Okej, okay. Så går det en timme senare så jag håller på att somna. Vips tänds lampan och Tranströmer. Hela natten höll han på så här. Han vaknade varannan timme ungefär. Han tecknade någonting frenetiskt i sin anteckningsbok. Och jag fick inte blod i ögonen. Men han somnade mellan varven. Han somnade. Och han somnade tungt. Han var en anspråkslös. Hjärtlig. Mycket vänlig människa. Och jag har träffat honom efter det. När han blev körd omkring där på Söder på rullstolen av sina assistenter, och hans glädjeleende när man såg en komma emot. Det är av de härligaste minnen i livet. Alltså. Yeah. Yeah. En människa som sitter där och alltså, som spricker upp i ett leende och största svårighet säger ditt namn. Det är fantastiskt. Han hade ju musiken som språk också. Han hade musiken. Ja, ja, jo. Han spelade piano. Ja, jo. Har du haft något sånt som liksom kopplar in i ditt författarskap och ditt liv på samma sätt? Nej, det har jag inte. Jag tycker förvisso väldigt mycket om musik och jag spelar mycket musik. Men lyssnar mycket på musik. Men inte när jag skriver. När jag skriver så ska det vara tyst. Och ingenting som på något sätt. Jag har använt musiken i skrivandet som förlöpare. Alltså det har hänt mig med flera böcker, inte med alla, men med flera böcker, att jag känner att det här stycket passar perfekt. Och jag börjar arbetsdagen i så fall. Jag börjar arbetsdagen med att lyssna kanske de där första fraserna i musikstycket. Mm. Och jag kommer igång. Men det får inte vara en sång. Det får inte vara liksom ord i det. Mm. Det kan vara. Jag har skrivit på Schubert, jag har skrivit på Bach, jag har skrivit på Bachs son också, Philip. Jag har skrivit på Haydn, jag har skrivit på Händel. Brahms. Som förlöpare, så att säga. Mm. För att sätta igång mig. Aperitif. Ja, just det. Och att skriva på grekiska och skriva på svenska. Då behöver vi två olika skrivmaskiner, men hur skiljer det sig åt? Alltså jag skriver alltid med något, med ett enda undantag, så har jag alltid skrivit först på svenska. Och jag skriver om mina böcker efter det att de är skrivna på svenska. Så skriver jag om mina böcker på grekiska, och det har enorma fördelar. Därför att en text är aldrig naknare än när den översätts. Mm. Då ser man alla svagheter, alla dissonanser, alla inkonsekvenser,
alla fälttagningar, allting syns. Och då gör jag de här förändringarna i den svenska texten samtidigt som jag upptäcker dem. Ah, så att den blir liksom bättre på grekiska? Det blir alltid bättre andra gången. Det är katartiskt där, det är ja, skärsäl som det går igenom. Ja, det blir alltid bättre. Så för svenskan har det varit bättre om du hade skrivit det först på grekiska och sen översatt det till svenska? Det kan man säga. Det kan man säga, men det problemet är ju att allting jag vill det eller inte så är svenska mitt arbetsspråk. Jag, tänker du på svenska eller grekiska? Jag tänker på alla språk jag kan och jag menar allvar med det. Därför att det är det som är det fina med språk. De har olika, olika kraft och annorlunda funktionalitet. Till exempel det tyska ordet kaputt kan inte översättas av något annat språk. Det är kaputt, något är kaputt liksom. Ja. Mera kaputt kan ingenting bli så att säga. Eller det engelska uttrycket enough is enough. Jag hade en flickvän i Grekland och när hon gjorde slut så orkade hon inte hålla något längre föredrag för mig. Utan hon hade skrivit på sin dörr enough is enough. och så var det eller det svenska uttrycken som är ju också väldigt väldigt starka och målande, de kan inte ersättas liksom grekiska, så att, och jag tänker naturligtvis inte på alla dessa språk, men när jag skriver så kommer det, jag lovar det, det kommer alltså att, det här skulle jag vilja skriva på franska. För det är alltså effektivare att skriva det på. Det finns inga böcker som är skrivna på flera simultana språk samtidigt, finns det det också? Dos Los Passos har skrivit många av sina dikter på det sättet. Ah. Ja. Så finns det flera. Det är en dikt, men det är värre om det är en roman. Ja, jo. Det finns säkert också romaner, jag känner inte till det, men Dos Passos skrev ju sina. Och han var berömd och han förstärkte sin namn genom att tala i radio för Mussolinis radio för fascismen. Och han sjönk i uppskattning. Men han var en bra poet och han visade just det jag säger. Att språket, men om man kan flera språk så är alltid den vinst. Alltså. Det är klart att du kan inte. Kanske det är inte så klokt att skriva en roman i omväxlande språk, men det kommer att hända förr eller senare. Författarens roll i samhället och genom historien, har den transformerats eller är den liksom vid sidan som en kommentator eller någon som går framför och utforskar marken? Ja, eller? Det beror på vilka samhällen vi talar om faktiskt, för att samhällen och författarrollen har ju varit väldigt olika genom århundradena. Och vi ska inte börja från Bergen liksom med Homer för det kommer att ta resten av dagen, men alltså om vi koncentrerar oss på det senaste 18-19 och 2000-talet så ser man att författarna har ju dels olika prestige i olika länder. Här får man inte så mycket skolor och gator uppkallade efter sig. Jag var hos, jag träffade Arvid Carlsson av Värpistagen. Han har fått en aula, men så vitt jag vet ingen gata och ingen skola. Nej, det finns en rädsla här att man att det ska komma fram saker efter döden, att de kan förändra. Jag vet inte, men jag vet att de är mycket restriktiva. Åtminstone Stockholms kärnhetsråd med att utse gator och så med. Men Ivar Lo-Johansson har fått någonting och i Tichonien så har vi Karin Boyes lilla torg och det finns några undantag. Men alltså de stora namnen där de spelade stor roll, det hade också att göra med en tidig nationalism. Antingen man befäste nationalismen eller också man smickrade det. Och det gjorde, i Sverige var det samma sak, alltså, de stora namnen Strindberg, Heidenstam och Lagerlöf och så vidare, de var ju nära med av nationalistisk uppgång så att säga.
I Ryssland har vi då stora namn i samband med reaktionen mot tsaren eller krigen, Napoleon och så vidare. Tolstoj, Dostojevskij, Gogol, Pushkin, Tjechov och så vidare. Det är ju en annan form, en annan roll de spelar i det samhället. I Frankrike var de mera samhällstillvänd litteraturen. Du har Victor Hugo, du har de här liksom, som talar om samhällets olyckliga barn på något sätt. Så det är olika roller som man kan inte spalla om, man kan inte tala liksom om en roll, utan författarna spelar olika roller i förhållande till det samhället som de verkar i. I första hand. Och det visar också, och när man går i våra dagar nu, så ser man till exempel att i Ryssland, eller i Sovjet snarare, så kunde Solzhenitsyn göra faktiskt avtryck. Den sista europeiska författaren som har gjort någon avtryck. Jag menar, vem ger avtryck i Sverige idag? Vem ger avtryck i Tyskland idag? Eller i Frankrike? Det är ju, ja, det sista, det var ju Camus och Sartre, men det är ju några decennier tillbaka. Så att det har att göra med det omgivande samhället. Alltså idag kan du inte bli, eller kan du inte bli, det är dumt sagt. Men idag så finns det en uppsjö av aktiviteter och talanger. Och världen ökar ju om folk för varje dag som går. Alltså, förut så hade man någon rimlig anledning att tala med Europa. Nu finns det inte längre någon sådan rimlig, den europeiska kulturen. Nu är den europeiska kulturen, det ingår i Syrien och i Sudan och i vad du vill. Jag menar, det sprider sig. Världen växer hela tiden. Och vi kan inte bli Tolstoj igen. Alltså, det om man ska inte ge sina barn gåvan av läsandet, hur ska man uppmuntra dem? Hur ska man sätta fröna som liksom ger dem ett liv av läsandet? Genom att läsa själv. Att barn, ska man läsa då barnböcker? Ska man läsa Strindberg som du gjorde för att lära dig svenska? Ja, det kan man också göra, men jag tycker att exemplet är det viktigaste. Alltså, det rättar mig, och jag har skrivit också om det. Det rättar mig att du går på bio, du ser en hel familj med flera små barn, belevat hem, fina möbler, superkök. Och du ser aldrig en människa sätta sig ner och läsa. Du ser en film på 2 timmar. Allting händer utan att någon läser. Allting händer utan att någon läser. Fibblar på sina mobiler. Ja, nej, bara det och annat. Men alltså, ingen sätter sig ner och läser. Ja. Och det är klart, varför ska barn läsa då? Det är som att de gör som föräldrarna. Det där klassiska. Ja, äter föräldrarna godis. Det är klart. Alltså, jag tycker att varje förälder måste i alla fall bjuda på sitt barn synen av en läsande människa. Blott synen att du ser en människa sätta sig ner med djup koncentration och läsa. Ja, men det är så jag blev fascinerad av läsning. Jag såg min far läsa tidningen. Med en sån koncentration så inget skulle kunna störa honom. Och fortfarande tänker jag ibland att pappa var ju lyckligast när han läste sin tidning. Ja, det är en välsignad tid. Och här i Stockholm nu, Svenska Akademin, det är ett drama som har synliggjort lite författare och ordet för gemene man i Sverige. Och gjort det tyvärr då mer aktuellt än någonsin kanske. Hur ser du på det här dramat liksom, och hur tror du att den internationella synen på Sverige och Alfred Nobel har påverkats av turbulensen? Ja, det är klart att de har blivit påverkade.
både priset och akademin och prestigen. Men i princip så tycker jag att det kan vara bra med en kulturinstitution som är oberoende av statlig eller kommunal inblandning. Men jag är kanske inte riktigt överens med själva strukturen som akademin nu har arbetat under sedan det bildades. Och det har inte att göra med personerna. Jag tycker inte att det är en personfråga. Jag tycker att de flesta som har suttit där har varit värda att sitta där. Och har menat väl också. Men jag tror att det ska vara tidsuppdrag. Mm. Det ska inte vara för livet. Det här för livet, det är ju en katastrof. Jag menar, alla bonner, jag önskar att alla blir 150 år med gud bevaro som de sitter i akademin. Alltså det ska vara begränsat. Mm. Både vid inval och också vid slutet. Alltså, jag tycker inte att någon ska komma in i akademin för åtminstone 50 års ålder. För det, då har du hela, ja, det är fel tid att komma. Alltså romarna var inte dumma. De visste vissa saker. höga ämbeten ska begläs av människor som har gjort någonting och som är beredda att gå i rätt tid. Mm. Och, alltså ett bortre gräns för... Sen fick de behålla sin titel. Är man ledamot i akademin, man kan ju vara det för titeln, för livet. Ja. Man kan ju vara det, man behöver inte delta i arbetet. Som hedersordförande? Ja, man kan fortsätta vara ledamot. Man kan till och med staten belöna dem med en liten pension eller stor professor pension. Professor emeritus? Ja, till exempel. Men inte vara verksam. Nummer ett. Nummer två. Jag tror inte heller att akademin ska välja sig själv. Därför att det är ju liksom de här interunsklubbar, det är källan till all korruption i världen. Mm. Jag väljer dig och du väljer din syster och din syster väljer mig eftersom du har valt min son för att du har valt mig och så vidare och så vidare. Det ska väljas av andra instanser. Jag vet inte, jag har inte tänkt, för det är inte min uppgift att läsa akademins problem heller. Men det måste vara, alltså invalet i akademin måste vara oberoende av akademins sittande ledamöter. Jag känner någon slaktare, han brukar berätta att de går in i kylrummet och gör upp liksom man mot man där och slåss när det är problem. Men och akademin, där är dramat inför öppen ridå så att säga. Man tänker att desto mer beläst och belevad och intellektuell. Det verkar inte gå i samklang liksom med att kunna förlåta och kunna ha överseende och kunna... Nej, men det är klart att... Är det allmänmänskligt så att säga? Att... Men det är klart att det har varit väldigt besvärliga... väldigt besvärliga uppgifter som har kommit... fram och oavsett om de är sanna eller inte så har de ju haft sin verkan ändå. Jag tycker att jag är beredd att se bort från allt detta. Och jag tycker att det är klokt att göra det. Däremot så föreslår jag att strukturen i akademin ska vara en annan. Mm. Jag tror inte att det är personfråga i första hand, utan det är funktionsfråga. Jag menar, om du bygger ett rum som är fel, så är det inte hyresgästen som är fel. Nej, nej. Och här är huset som är fel. Ja, en bra metafor. Underbart. Det är mitt jobb. Du,
att uppleva känslorna, att uppleva dramarna innan man skriver om dem, måste man göra det liksom? Eller är det en fördel? Eller? Ja, det finns olika åsikter om det också. Alltså Flaubert brukade säga att en författare måste leva tråkigt för att skriva. Jag vet inte. Det finns säkert både den ena typen och den andra. Jag som är i grund och botten mycket självbiografisk författare, jag har inte skrivit en rad som inte har en plats i mitt hjärta. Mm. Ett botten i mitt hjärta. Det har inte en rad. Men jag känner andra mycket bra författare som har skrivit mycket bra saker utan att detta är fallet. Och i Bibeln står det att först var ordet något sånt här. Och jag tänker författaren, man har ett vitt blankt ark. Vad är det som det symboliserar liksom? Är det livet? Är det framtid? Är det möjligheter? Är det krigsdrama? Liksom? Vad är det blanka arket som sen transformeras till en berättelse? Världen. Det är världen. Ja. Det, och av den världen som skapas, vilka är de tre böckerna som svenskarna inte får missa att läsa innan de går vidare, blir befordrade till härligheter? Ja, det var ju... Förutom dina 30 böcker såklart, men jag läste dem först. Ja, de måste bli över 100 allesammans. Men... Ja, jag måste ju tänka lite högt här. Alltså, vad är det man vill åstadkomma med? Vad är det för förändring som skulle åstadkommas i Sverige? Som måste åstadkommas i Sverige? Som dessa tre böcker skulle kunna då hjälpa till med. Eller bara berika människors liv liksom. Alltså jag har de böcker som har påverkat mig mest för att förstå Sverige, det har varit faktiskt par saker av Strindberg, ett par saker av Hjalmar Söderberg och ett par saker av Dagerman, Stig Dagerman. Ja. Och där har jag funnit någon slags essens av vad Sverige ser under kläderna, så att säga, den svenska själen. Men det kan vara fel, det kan vara fel. Men... Och när vi tar oss an uppgiften att läsa de här tre titanerna. Jag tänker, om man är van att äta på McDonalds liksom, så är det svårt att börja käka råkost. Mm. Men det är råkost som gör att man lever ett längre och mer hälsosamt liv. Mm. Sådana här titaner är lite svårare att konsumera än liksom, däckar. Det fina med dem är att de är faktiskt lika lätta som däckar och betydligt roligare. Mm. Det är alltså, ingen av dem skriver särskilt svårt. Och Strindberg i sina bästa stunder har en så... Ni har makten, jag har ordet i min makt. Ja, nej, men han skriver så med sån energi i språket så att du rycks med. Och Dagerman är ännu värre. Han har en hetta och Hjalmar Söderberg är ett under av klarhet. Så att, nej, de är inte svåra. Men vi lever i en tid, det paradigmskiftet nästan kan man ju säga, i hur vi uppfattar kulturen. Kulturen har blivit mer och mer synonym med nöjen, med underhållning. Och konstigt nog, alltså detta sa Strindberg om teatern på sitt tid. Man kan inte ta teatern på allvar, för det är ju liksom nöjen. Det pågår alltid den här kampen mellan det fina, det svåra, det lätta, det roliga, det mindre roliga. Allting som är allvarligt är tråkigt, vilket inte är sant.
Och allt som inte är allvarligt är roligt, inte heller är sant. Så att, men det är ju en stor pedagogisk satsning som hela Sverige behöver göra. Ah. För att vrida på det där skutan. Alltså faktiskt, för att har man en gång lämnat kulturen bakom sig, så blir det väldigt svårt att finna den igen. Ah. Det är som att börja springa, börja boxas. Ja. Theodor, tusen tack för insikterna och din generositet. Tack så mycket. Hjärtligt tack och all lycka till med ditt kommande magnum opus som vi ser fram emot att ta del av. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack.